Alltså här nu i viewfinden ser det ut som att det är jättefint ljus. För det är soligt ute, tror det eller ej, men det är soligt ute. Och i viewfinden ser det ut som att det är jättefint ljus. Jag hoppas att det är det när jag redigerar sen också. Vi chansar på att det är fint ljus. Hejsan allesammans och välkomna tillbaka till mig i min kanal. Idag så ska jag göra en 10 saker du kanske inte visste om Chloe. Jag har gjort en om Nalle, men nu är det Chloes tur. Och alltså jag älskar verkligen att göra de här videorna. Jag tycker det är så kul. Och ja, det är jättekul att komma på roliga fakta om mina hästar som jag typ knappt själv visste egentligen. Men när jag tänker efter så bara, japp, så är det. Innan vi startar den här videon så vill jag bara säga det. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar några videos från mig. Och tryck på den här notisknappen så att, ja, då missar ni inte några videos från mig. Prenumerera, gilla. Nu kör vi! Chloe är den absolut hungrigaste hästen som finns. Alltså verkligen, om jag går ner så här med lunchpåsarna till hagen typ, då kan hon börja så här stå och bocka på stället och gnägga och typ springa ett varv i hagen. Hon blir så här helt galen verkligen. Och sen i boxen, om jag liksom bara typ tittar på en höpåse så börjar hon gnägga och bara hi, hi, hi. Så här helt hysterisk verkligen. Men hon är bara glad. Hon har aldrig försökt göra något dumt. Hon är bara jätteglad och jättehungrig. Nummer 2. Chloe dricker enorma mängder vatten. Det kan vara så också att hänger man in en saltsten till henne, då är den borta på max 2 veckor. Alltså hon står och slickar så mycket på de här saltstenarna. Och just nu har hon faktiskt ingen saltsten, för jag tycker att hon har slickat lite väl mycket på den. Utan jag ger henne bara lite extra salt i maten, lite mer än vad de andra får. Men hon kan dricka så här, hon dricker jättemycket ute i hagen och i boxen, den är liksom alltid tom typ när man kommer på morgonen eller när man ska släppa ut dem. Så jag får alltid så här fylla verkligen upp till kanten och så får man fylla så här typ i varje fodring och så här. Hon dricker så mycket vatten och det är väl i och för sig bra. Men det kan ju vara att hon äter lite för mycket salt också. Så egentligen nästa fun fact är ju det här att hon älskar sin mineralsten slash saltsten. Alltså man får verkligen byta så här. Efter 2 veckor typ. Vilket är ganska sjukt. Så här, Nalle, han kan ha sin i liksom över ett halvår. För han är liksom lite mer normal. Morran också. Vi har inte byggt till henne en enda gång sen hon flyttade in. För att de får ju redan salt i maten. Så de behöver inte liksom jättemycket mer. Men Chloe bara, ja, nu kör vi. Det är faktiskt ganska sjukt, men jag har aldrig sett Chloe arg. Alltså hon har aldrig så här bara dragit bak öronen och typ huggt till mot en annan häst, eller om jag har ställt krav på en ridning och hon aldrig dragit bak öronen och protesterat. Och det är verkligen så här, det är alltid öronen framåt, livet är helt fantastiskt, allt är helt fantastiskt. Hon älskar alla, det är bara så här, alltså hon är den mest positiva hästen jag någonsin har träffat, verkligen. Och Chloe, hon är faktiskt den enda hästen som jag har just nu som jag aldrig har ramlat av. Jag har alltså aldrig ramlat av Chloe. Egentligen så kanske det är lite skumt, jag hade haft henne över ett halvår och aldrig ramlat av. Hon hade liksom gjort någonting som jag skulle kunna ramla av på. Hon har aldrig rest sig, hon har aldrig bockat, hon har aldrig stannat. Det är så här. Ja. Hon ger mig ingen anledning till att flyga av helt enkelt. Och sen det var faktiskt ganska sorgligt, men på nyårsafton, vi bor ute på landet. Och man hör inte så mycket smällar egentligen, alltså absolut. Man hör ju fyrverkerier och sådär. Kanske ser några längre bort i villområden och sånt där. Men ändå inte jättemycket. Men trots det var Chloe jätterädd på nyår. Hon var jätteorolig och stressad. Så jag stod inne med henne från... Vi sprang ner till hästarna vid 00. För egentligen... Nalle bryr sig inte. Morran bryr sig inte. Men jag hör ändå så här vid 00 när liksom raketerna tar på en minut. Att det liksom... är lite oroligt i stallet. Och då kommer ner, då är Chloe som liksom vandrar runt i boxen. Och är jätteorolig. Så då fick hon sticka på en slicksten till ungefär kvart över. Och sen var det bra. Och sen dagen efter, det var liksom bajs över hela boxen. Och man bara blev så ledsen och var jätterädd. Lilla Chloe. Men jag förstår henne liksom. Det är väl ganska normalt att djur är rädda för fyrverkerier. Jag menar, det borde de vara. Lilla älskade Chloe. Jag var så ledsen då bara. Hon var verkligen jätterädd för fyrverkerierna. Om vi ska fortsätta på något lite roligare då. Så har Chloe den ultimata kroppmanen. Just nu den är alldeles lagom lång. Den är lagom tjock. Den är inte spretig.
Hon är den ultimata kroppmanen. Men trots det har jag bara knoppat henne kanske 2 gånger. För att jag har haft 3 hästar på tävling, så jag har haft lite fullt upp. Men mitt mål nu här när jag tävlar nu i vår är att alla hästarna ska vara knoppade. För det är ju så snyggt. Alltså det är ju så snyggt att vara knoppade hästar. Så jag tänker så här, ah, men då får jag väl gå upp på 6 på morgonen och knoppa då. Det är fan värt det. Det är det. Just nu så har Chloe en ganska ordentlig lerpöl i sin hage. Alltså den är ganska liten. Den är kanske så här, ja men 2 meter lång, 1 meter bred. Och det är liksom bara den delen. Men det är liksom en ordentlig lerpöl. Och så fort man släpper ut den i hagen, så bara lägger hon sådär och rullar. Så nu är verkligen så här helt blöt av lera i hela ansiktet. Och jag bara, Chloe! Och så hela täcket och allt. Och jag bara, oh my god. Det är liksom så jobbigt att borsta henne sen. Det tar ju typ 20-30 minuter att borsta av henne så hon blir ren. Men hon tycker det är jättemysigt, så vad ska man göra? Chloe är en väldigt, väldigt pratglad häst. Hon gnäggar väldigt mycket. Inte bara när jag kommer med mat, utan jag ska hämta henne i hagen och bara, Chloe! Då hör man så här gnägg lite längre bort och bara typ, jag kommer! Hon är jättesöt, hon har världens gulligaste gnägg också. Hon är verkligen jättegullig. Bara gnäggar hon hela tiden. Hon är så pratglad. Min sista fun fact om Chloe är att hon föredrar hö framför kraft. Det är jättekonstigt. Jag har aldrig haft en häst förut som har föredrat hö framför kraft. Men hon älskar verkligen hö. Och det är väl roligt. Det är väl bra. Det gör väl inget. Det var faktiskt alla mina tider fakta om Chloe för den här videon. Men jag skulle lätt kunna göra fler sådana här. Jag kan säkert komma på 10 till grejer i alla fall om hästarna. Så om ni vill det, tryck på gilla-knappen. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då, tack för att ni tittat. Smile.